Jag tycker det är ganska konstigt att under de här 8 åren som jag har jobbat inom byggbranschen, att det fortfarande är en byggarbetare som dör varje månad. Och det har inte blivit någon förändring. Och det är ju extremt tröttsamt och oroväckande. Bara under 2017 förlorade 55 arbetare sina liv på sitt jobb. Så det här det är nog. Det måste stoppas. Ja, så här kan det inte fortsätta. Vi har en kultur på biljettkontrollen som kännetecknas av förtryck, förnedring, mobbing och inte minst sexuella trakasserier. Så vi har fått nog nu. Det räcker. Det är mycket, framförallt att vi inte har blivit lyssnade på, att det har eskalerat genom åren. Och nu har vi alldeles för stora barngrupper för att varje barn ska bli hört och sett. Det ger ju naturligtvis en samvetsstress och man ligger hemma och funderar hur ska jag kunna lösa nästa dag och så vidare. Och sen är det absolut inte bra för barnen heller. Vi är ett brett förbund som organiserar väldigt många olika yrkeskårer. Själv kommer ju från bevakning. Och där är ju hot och våld en del av vår vardag. Där har vi ju en kampanj nu då där vi säger trygg bevakningspersonal. Det handlar om att det är att idag ser vi att samhället ställer högre och högre krav på bevakningspersonalen genom att lägga mer och mer arbetsuppgifter på oss. Vi tar större del av polisens uppgifter. Vi har sett inom våra branscher hur våra medlemmar har blivit utsatta av sina arbetsgivare. En bra exempel är ISS-biljettkontrollen som idag utför biljettkontroll åt SL. Där våra medlemmar, kvinnliga medlemmar, har blivit sexuellt trakasserade. Det var ju 3 kvinnor som valde att bryta tystnaden och kontakta oss i klubben och berättade om situationer, attityder, hur de hade blivit utsatta av de här arbetsledarna som vi nu kräver. De ska bort, de ska avgå helt enkelt. För att ju fler skyddsombud man är på en arbetsplats som har större befogenheter, desto starkare blir man ju och har mer att säga till om. Men det är ju inte arbetsgivarna som vi egentligen kritiserar, utan det är ju systemet som sådant. Att man inte får tillräckligt resurser att föra den förskoleverksamhet. Men det måste omsättas i konkreta åtgärder. Det måste sättas ännu mer resurser till Arbetsmiljöverket så att vi får fler skyddsombud och fler arbetsmiljöinspektörer. Och det måste också sättas in resurser när det gäller arbetsmiljöforskning.